Hejsan! Välkomna till Orangeriet här vid Örbyhus slott. Jag heter Gun-Britt. Jag ska berätta lite om det här husets historia. När man tittar sig runt här så ser man ju att det är faktiskt ett växthus. Även om det inte används till det idag. Och just ordet orangeri kommer ju från det franska ordet orange. Som betyder apelsin. Ni känner också orange på engelska. Här kunde man alltså odla apelsiner. Det var ju inte bara att åka ner till ICA och handla förr i tiden, utan man kunde få fram egen frukt, medelhavsfrukter av olika slag. Man hade olika klimat här i den här stora byggnaden. Så här längst i söder så var det varmast. Här kunde man ha riktigt tropiska frukter och längre norrut de som inte krävde lika mycket värme. Och när vi talar om värmen här så kom ju den på sommaren ifrån solen genom de här enormt fina fönstren. Men på resten av året så var man ju tvungen att elda. Och vi har kvar två kakelugnar här. Det har funnits flera. Men det var ju ett digert arbete att hålla det här huset varmt. Sen har man också upptäckt under senare år att här fanns ett golvvärmesystem. Med kanaler, rökkanaler som gick under golvet här. Det eldades en ugn här på södra ändan så att man fick in värme underifrån till växterna också. Det här orangeriet är uppfört efter ritningar av en Carl Christoffer Jörvell som var verksam här på 1820-30-talet när orangeriet och hela Örbyhus ägdes av släkten De Geer på Lövsta. Och då har man också använt hantverkare från Lövstabruk när man har tillverkat fönster, kakelugnar, fönsterluckor och sånt. Så det är gjort i Lövstabruk. Under 1800-talets senare del så blev det ett mode att man skulle ha stora tunnor med till exempel agaveplanter och palmer och sånt där. Som man kunde lyfta ut i parken på sommaren och så stod de här inne och övervintrade. Men allt det där är historia nu. Idag används orangeriet som konsertlokal framförallt. Det är fantastiskt fina klassiska konserter som grevefamiljen ordnar här varje sommar. Jag hoppas att ni får möjlighet att ta del av någon sån någon gång. Sen kan man också hyra orangeriet om man vill ha en privat fest. Man får ha catering för det finns inget kök, men annars så är det en fantastisk festlokal. Och ja, det är en samlingsplats här på godset för oss som bor här också. Välkomna till orangeriet, välkomna till Örbyhus.